här delen av stan finns inte. Inte ännu i alla fall. Okej, okay. Han kommer snart, för jag vill ha action. Jag med. Ja, vad bra. För hoppas. Fint väder idag, va? Ja, visst. Oh, shit! Vi kommer om 2 dagar, okej? Okay? Ah, hej då. Det var soldaterna. De har blivit fångade av monsterna. Vi måste hjälpa dem. Vi skickar hela styrkan på dem. Men vi är bara 2 stycken. Hur fan ska vi klara av? Vi måste igenom det här huset. Det är kryllar av zombies. Jag vet, men vi måste göra allt vi kan för att rädda våra vänner. Ja, ja. Hur mycket ammo har vi? Ingen aning. Vi får se när vi kommer dit. Jag tror jag bara typ 4 magasin. Vi, de är ju alla vapen vi har. Amigo, por qué? Vi tar inga risker här. Skjut honom! Porque! Ja. Hur känns det bara tvillingbror till generalen? Det är ganska coolt faktiskt. Ja. Han har ju ganska bra utbildning inom militären. Ja. Fast. FBI, va? Ja. Han kan inte prata svenska, men han kan heller inte prata något språk, för han öppnade sin mun mot skrik mot zombierna några dagar sedan. Så han kan inte prata, man kan prata teckenspråk. Okej. Okay. Nu känner han att han känner av att det finns zombier här. Fast när händer det här? I det här Sverige? Ja. Har ni zombisar i USA också? Ja. Där är de mest. USA har de har flyttat sig i Europa, men de kommer också gå i Afrika också. De kan sprida sig runt hela världen om jag är otur. Han säger att han måste stanna upp. Han känner av zombisarna väldigt nära.
Kina. Allt är deras fel. Åh, oh, fy fan vad det luktar! What the? Vad fan håller du på med? Man ska gå i trappan. Du är ju jävla barnunge. Kom igen. Nej, vi tar om det där. Ja, vi... alltså,